Programmet presenteras av Viasat Ge Tillbaka. Erbjudanden för Viasats kunder. You're under arrest. Hmm? Ready for this? Find out. Film varje fredag 20.00 på TV3. Jag vill att man ska märka att det är personligt direkt när man kommer innanför dörrarna. Åh, vad skönt, nu är jag framme. Kristoffer fortsätter att syna våra svenska hotell. Okay, man får vad man betalar för. De måste ju ändra attityd till hela affärsverksamheten. Det handlar bara om ren passion och kärlek. Och tvingar ägarna att både göra om och göra rätt. De kommer inte fixa det. Tyvärr. Ser jag ut som Superwoman? Hon ler ju, men det är ju min... Golden Retriever också, så att säga. Hotellräddaren ikväll 20.00 på TV3. Är jag på en begravning eller? Det liksom händer ingenting. Jag är ju van med något helt annat. Det där köket ser ut som en begravningsplats det med. Han har stått här inne i 3 år, lagt på den här såsen i 3 år. Katastrof! Kockar, vet, rockar, lagar mat, tycker att det är kul. Energi, inspiration, glädjen till att laga mat. Det hittar vi inte här. Kniven mot strupen, torsdag 22.00 på TV3. När elden tagit allt. Det var där nere branden startade. Kan det ibland behövas lite hjälp. Här tänkte jag att vi skulle ha en rivkyl. För att hitta rätt igen. Nej, men titta! Husräddarna, måndag 21.00 på TV3. Vi vet alla att det är svårt att borsta ordentligt mellan tänderna. Därför har Pepsodent skapat en tandborste med solfjäderformat borsthuvud som avlägsnar upp till 99% av plack mellan tänderna. Pepsodent Vertical Expert för effektivare rengöring mellan tänderna. Är du på jakt efter ett hotellrum som passar just dig och din personliga stil? Eller längtar du bara efter en skön säng att pusta ut i? Hitta det perfekta hotellet med oss. Hotels.com. Wake up happy. Vår mjukaste blöja någonsin. Gå med i Libroklubben på libro.se. Kjelle Bergqvist reste till en avlägsen inkaby i Peru igår och drack öl som enligt legenden framställts genom att bybor tuggar majskärnor som de sedan spottar ut i ett kärl. Gå in på tv3play.se och se om det var något som föll Kjelle i smaken. Nu är det dags för Hell's Kitchen. Programmet sponsras av Lån till schyssta villkor. Från ikanobank.se. Previously on Hell's Kitchen, Chef Ramsay challenged the chefs last 10 minutes to be creative with